44 i en rättvinklig triangel är den ena katetern dubbelt så lång som den andra katetern. Så om vi tar x där då. Och den andra katetern är 2x. Det skulle jag se också. Ja. Ska vi... Därför om vi har area nu. Det är basen. Gånger höjden dividerar med 2. Och basen är 2. X. Och höjden är x dividerar med 2. Så har vi egentligen x upphöjt till 2. Det var den. Och det skulle vi leta efter. C ju. Vi ska se till att vi har c upphöjt till 2. Är lika med x upphöjt till 2 plus 2x i parentes upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 plus 5 är 4x upphöjt till 2. Så har vi 5x upphöjt till 2 är lika med c upphöjt till 2. Så x nu, vi ska leta efter x upphöjt till 2. Om vi dividerar 5 med 5 båda, så har vi arean. Vad är vår? Så har vi x upphöjt till 2 här. Det kommer c upphöjt till 2 dividerat med 5. Det kommer vara alla idéer direkt nu. Så har vi c. X upphöjt till 2 är c upphöjt till 2 dividerat med 5. Hoppas att ni hängde med. Men om ni gör inte det så jag gör en gång till. Följde vad de säger här. En rättvinklig triangel är den ena kateten dubbelt så lång. Så den här är x. Så är det dubbelt så långt 2x. Vissa triangels area kan betecknas med uttrycket a är lika med c upphöjt till 2 dividerat med 5. Där c är längden på hypotenusan. Men jag behöver egentligen inte hypotenusan. Därför att basen gånger höjden bara dividerat med 2. Därför är det triangel. Men då har jag hittat x upphöjt till 2. Så om jag räknar genom Pythagoras sats att jag räknar vad det är värde för x som jag har fått här nu. Vad är samma värde som den här? Då kan jag bara sätta in så min area är c upphöjt till 2 dividerat med 5. Ja.